Den 7 november är de tillbaka i Stockholm i en ny brutal kamp med ännu tuffare utmaningar. Monster Jam! 10 fyrhjuliga superstars är klara för start. Med El Diablo, Neapolis, Scooby-Doo, Monster Energy, Monster Matt Rottweiler, El Toro Loco, Max D och Gravedigger. Köp dina biljetter nu, 7 november, Friends Arena.